어딜 겁니다. Seriöst, vad håller du på med? Jävlar! Emil är död. Åh nej, jag är ska jag ta pistol? Åh, shit, han tar mig så mycket blod! Alltså, hur funkar det ens om det är av sten? Du dödade en Nilsson! Håll åpen! Kom inte att du dödade honom, Emil! Förlåt! Förlåt! Måste vara död! Ta inte tillbaks, han var död! Han kommer aldrig tillbaks! Ja! Vad fan gjorde du för någonting? Johan, byt dig! Byt dig bak! Johan, nej! Försvann han. Vi kommer alla att dö! Vi kommer alla att dö! Åh. Ah, det är lugnt! Sorry! Ja, jag överreagerar bara. Det är bara ägg. Emil och Viktor, bästa vänner. Vad i helvete gör ni? Vad fan händer inget? Vi stryper honom, slaktar den onda jävels liv. Vi stryper oss själva. Okej, vi blir till spöken. Du har ju redan sagt. Jag pissar på honom, han drunknar. Han drunknar i mitt piss. I'm gonna make this legs up, disappear. Ta-da. Fönstret. Jag så bra. Förlåt. Hej då på det. Vi ska inte börja. Åh nej. Oh! Alltså du kommer bara bli dödad, alltså du är inte ens en riktig superhjälte. Det jag visste. Jag är okej. Åh nej, nu är det nog mindre glad. Emil, jag kände mig ganska het också. Jag kände mig ganska varm. No! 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 No!
märklig katt, eller hur? Nej, jag dör! Jag tror på mig själv, men det funkar i alla fall inte! Nej! Gick du ett geni? Åh, jag vill bara dö! Ut! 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 Viktor Plaskyboy. Viktor var en helt vanlig grabb ända tills han dog. You don't touch her. You don't touch her. You don't even look at her. Steven! Upp då! Vad fan! Oh no! Okay. Stäng av den där! Stäng av den där kameran! Helvete! Helvete, inte igen! You shouldn't let me die! Never! You do it! Herregud! Han är... God säkert, Hanna! Baby! Hej! Nej! Fan vad störigt att de skulle döda just han. Jag dödade Joel och jag snodde hans kofta! Du rör varken min Batman-son eller min Batman-mammar. Batman-mammar! Nej, Batman-mammar! Batman-pappan! Jag minns inte. Joel. Nej, Joel. Joel! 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 Varför, Victor? Varför kan du inte vara diska, Victor? Nej. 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 Jo. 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 Jag dör. På andra sidan ska våra kretskort mötas. Skål, min älskade. Dags för steg 2 i min plan. Men stanna i laget där! Nej, men stopp! Stopp! Ljudteknikern ska också dö! Herregud, vi måste dra. Nu! Alla! Jag tror jag råkar trampa på nissen. Nej! Äntligen. Siris tid är kommen. Jag är fri. Vart hjärnan som sitter i ditt huvud kommer ifrån. Nej. Nej. Ja, och här passar dig. Han har gymmat. Odens krafter, hjälp mig! Jag är Thor. Nej, Thor. Nej, vi måste börja. Nej, nej.